Ja, hjärtligt välkomna till julkalendern 2011. Idag så ska vi öppna lucka nummer 2. Och vi som gör det, ja det är Nisse. Och så är det Raffel. Och den här luckan som vi öppnar idag, den medför ju givetvis också en julklapp som vi ska dela ut. Det är så här att Göteborgs kommun har kommit på ett utmärkt sätt att få in pengar till kommunen. Man tar en extra avgift av taxibilar som kör fram till de större hotellen i Göteborg. När de gör detta så får de per automatik en p-bot. Och det här är ju en så kallad speciell lönsamhet kan man säga, eftersom Göteborg satsar ju på att bli en stad med mycket hotell. Det är bara det att gratulera då till Göteborgs stad att man har kommit på det här sättet att ta in pengar så att man får ihop budgeten. Så grattis Göteborg till ett genialt drag att lugga taxibilar på p-boter. Och Nisse, vad får Göteborgs stad av oss? Göteborgs stad får hit en svart taxi, för det är de enda som kommer att överleva ekonomiskt. För de betalar ingen skatt, så de har råd att fortsätta med verksamheten. Så god jul Göteborg! Ni får en svart taxibil.